Hej och välkommen till ett nytt avsnitt. Ni hör det ni hörde snarkande är Attila. Innan micken. Välkommen. Tack så mycket. Tack. Innan micken är Maria. Hej, hej. Maria Villande och jag, Martin Doro. Ni hör att vi har det himla roligt. Än en gång, välkommen till ett nytt avsnitt till vår barnmedicinsk podd Disclosures. As usual, läs alltid era egna PM. Eh, och om ni har saker och ting som ni tycker att ni gör bättre, eh, spara inte utan mejla det till oss. barnpodden snablaregonhalland.se. Attila, välkommen tillbaka. Tack så mycket Martin och Maria. Du, du har varit här hos oss tidigare, men du får gärna berätta lite om dig själv. Ja, tack. Jobbar här på barnkliniken i Hamstad och egentligen i Halland lite på region eller på habiliteringen både i Hamstad och Fackenberg. Så jag är barnneurolog och eh, ja, forskat lite då och då, än idag lite grann och stora glädjen att jobba med er här, båda. Mm, det är lika här, för, för din del. Eh, dagens ämne är narkolepsi. Hej, till välkommen till Bobo Du får inte hoppa över den, den dolda talangen här nu. Just det. Du ska inte komma undan, rackaren. Jag vill berätta. Ja, då får du berätta. Du vill berätta. Skjut! Nej, dold talang. Kanske inte riktigt talang, men i alla fall något som jag tycker väldigt mycket om. Det är att spela ishockey. Och sen eh, minst lika mycket att mäcka med eh, Ford Mustang. En gammal amerikansk muskelbil som jag har äran att ha. Mm. Mm. Nice. Jag tänker att vi samlar på utflykter här. Motorcykelutflykt har vi haft i något par poddavsnitt. Nu är vi snart dags för att åka ut i en Ford Mustang. Jajamän. Jag sitter i baksätet. <laughs> Bäst för dig. <laughs> har, du, har du baksätet? Ja. okej. Okay. <laughs> det är inte det mm. Och bagageutrymmen. Ja. Ehm. Går vi rakt på? Men ja, tycker jag. Att det har ju ett specialområde. Mm. Eller hur? Ett specialintresse som vi ska prata om idag. Ja, vad är det? Forska om narkolepsi. Mm. Första frågan är. Mm. Vad är narkolepsi? Jag vet att du har berättat det för mig. Jag vet inte. 153. gången och jag får det inte riktigt ihop. Jag tänkte, då är det bäst att vi bandar dig, så att jag kan varje gång lyssna på båda avsnitten när jag träffar nästa patient. Med den frågeställningen, det är ditt. Kör på! Ja, narkolepsi, det är ju ett kärt ämne, som ni hörde, utifrån min forskningsområde. Och narkolepsi, sömnsjukdom, kan uppstå hos barn också. Och för att landa inom narkolepsi så bör man kanske titta lite uppifrån. Om vi pratar om sömnsjukdomar, då kan man tänka som att då finns det olika grupper av sömnsjukdomar hos barn. Insomnier, där man har svårt att somna, hypersomnier, där man somnar snabbt och sover för mycket och parasomnier, där det är någon fenomen som uppstår under sömn, till exempel sömngång eller renures och sömnparalys och så. Så narkolepsi, den tillhör gruppen av sömnsjukdomar som kallas för hypersomnier. Mm. Sover för mycket alltså? Sover för mycket och det kallar vi för ökad dagsömnighet. Hypersomnolens, ökad dagsömnighet. Och då är det delvis att barnen sover för mycket utspritt på dygnet. Men framför allt så handlar det om att man somnar väldigt snabbt och oemotståndligt som man får plötsliga sömnattacker. Men vänta, vänta. Nu får du hjälpa mig på traven. Eh, vad är då skillnaden till dagtrötthet då? Mm, jättebra att för, du frågar så. För de kan också somna med detsamma. Ja, Eller? inte riktigt säger jag då. Okej. Okay. För viktigt att skilja mellan trötthet och dagsömnighet och det blandas ihop även inom sjukvården alldeles för ofta. Trött är man, orkar inte göra så mycket, man kan vara mentalt kroppsligt trött, men man behöver inte kämpa för att hålla sig vaken. Det behöver man göra däremot om man har ett ökat dagsömnighet. Om du inte kämpar hålla dig vaken så somnar du. Så grundlägget är att du sover och sen kämpar du dig till vakenhet. Så det är till och med så gravt att vissa barn behöver nypa sig eller ter sig rastlösa hålla igång, för då kan de hålla sig vakna. Och då tror man att de har ADHD till exempel. De är rastlösa, de är lite hyperaktiva. Men det gör de medvetet för att hålla sig baken. Så det ena är kardinala symptomet, alltså främsta symptomet. Sen så har man vid narkolepsi typ 1 även ett annat viktigt symptom oftast och det är att man har kataplexi. Man tappar muskeltonus hela kroppen eller delar av kroppen när man har starka emotioner. Man skrattar, man blir ledsen eller bara tänker på något roligt eller ser något roligt. Och då kan man ramla, ramla ihop som om man skulle svimma. Men man kan också bara tappa tonus i en del av kroppen, till exempel ansiktsmuskulatur. Så att man ter sig väldigt liksom sömnig i ansiktet eller sluddrigt tal eller lite ptos, att ögonlocken hänger bara några sekunder, knappt en-två minuter och sen går det över. Och nu nämnde jag det här, har man vid typ 1 kataplexi. Man har narkolepsi typ 2 och det saknas alltid kataplexi. Så det får man inte ha. Skillnaden är också att kataplexityp 1, där har man brist på vakenhetshormonet eh, som heter hypokratin eller orexin. Två olika namn på ett och samma hormon, vakenhetshormon. Men nu nämner du kataplexityp 1, menar menar narkolepsi typ narkolepsityp 1. Narkolepsityp 1 menade jag, om jag sa fel. Ja. Mm. Precis. Men spännande. Alltså hänger de här, vet man hur det här hänger ihop? Alltså att det är någon del av hjärnan eller någon del av kroppen som liksom genom, alltså både styr tonus eller emotion, emotioner och sömnstyrningen då? Precis, jättebra. Så är det. Hypokretin produceras i laterala hypotalamus. Därifrån utsöndras det av 70 000 celler, producerar hypokretin. Och då finns det receptorer hela vägen upp till hjärnbarken och där bidrar den till ökat vakenhet. Men det finns receptorer även på amygdala. Och amygdala är då vår kära centrum för emotionell styrning. Och det tappar man vid hypokretinbrist så amygdala hyperaktiveras och bromsar in hjärnstamsceller som har med muskeltonus att göra. Så, så hänger det ihop att man får kataplexi, vid starka emotioner, vid typ 1 narkolepsi. Alltså det är superintressant. Och den, den liksom uppenbara följdfrågan är ju då, kan man behandla det här med hypokretin? Oj, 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 nu hoppar vi in i framtiden. Svaret är ja. Och då går jag direkt på det senaste. Det nu finns eh, två, tre olika företag i världen som har forskat fram och håller på att gå in i fas 3-studier med hypokretin i tablettform. Eller mixtur. Och det har man då sett i fas 1 och fas 2-studier att ja, det tar sig genom blod-hjärnbarriären, för det undrar ni annars, hur kan den ha effekt, en tablett på hjärnan så pass konkret? Så det tar sig in, man har inte sett några farliga biverkningar och man har sett att man får ökat vakenhet, vakenhetsgrad redan. Så vi är förhoppningsvis riktigt nära närmaste åren att få det lanserat om studierna visar fortsatt bestående effekt och brist på allvarliga biverkningar. Annars, det vi har idag är att vi ger barnen i stort sett ADHD-mediciner, det vill säga centralstimulerande läkemedel som inte bara höjer koncentrationsförmågan utan även bakenhetsgraden. Så det är det som är det vanligaste läkemedlet idag. Men då behandlar vi egentligen själva symptomen, inte orsaken, för att bristen på orexin eller hypokretin har de ju kvar. Precis, helt mm. korrekt ja. Och sen har vi andra läkemedel mot kataplexi och där är det oftast SSRI, antidepressiva läkemedel. Eller om man har väldigt allvarlig kataplexi och eller stödnattsömn av uttalad grad så kan man behandla med GHB, det vill säga i citationstecken Eh, drogen GHB fast välkontrollerad dosering som hjälper barnen att verkligen somna och sova väldigt gott i två-tre timmar. Sen tar de en ny dos på natten, så det är två tvådosförfarande på natten. Sover de garanterat två-tre timmar till. Och man blir också klar bättre oftast i kataplexi. Så det är ett väldigt, väldigt bra och tacksamt läkemedel i utvalda fall och fungerar bra. Om vi pratar om, om åldrarna, hur, vad är dina personliga erfarenheter? Hur, hur gamla är de yngsta barnen? Och förekommer också i vuxenåldern. Ja. Så kloka kollegor man har. Ja, ja, det var det bara som jag fiskade det efter. Det är så roligt tycker jag med de ja. frågorna ni ställer. Och då är det så att eh, rekordet, om man nu får säga så, ligger på sex månader hittills diagnostiserat narkolepsi. Man kan undra lite hur det kom sig, men det var ändå ökad dagsömnighet och i viss mån kataplexi hos lite spädbarn. Så det kan debutera väldigt tidigt, men annars, förr i tiden var det 14 års delay från symptom till diagnos och då kan ni gissa, då var man tonåring, över tonår eller ungvuxen Men nu ligger vi kanske på 4 till 7 års diagnosdelay. Så de flesta barnen är kanske mellan 12 till 14 år skulle jag säga. Men alltså, och då har de ändå, om man säger att man ändå har haft symptom då i flera år innan man kommer på vad det är, då är de flesta ganska små när symptomen börjar då av de vi diagnostiserar på barnsidan eller det är liksom helt, helt slumpmässigt när det här startar? Alltså incidenspiken, om man tittar på forskning, så har man två pikar för incidens för narkolepsi och det ena är runt 14 års åldern, plus minus 2-3 år. Och den andra piken kommer senare, runt 25-30 års åldern. Så det är ändå mer troligt att de flesta barn är kanske från 10 till 14 till 16 och däremellan, när det börjar. Däremot att vi har haft en relativt större grupp med yngre barn nu De senaste decennierna. Två decennierna det var kopplat till Pandemrix vaccination. Som en biverkning, tyvärr, så fick man typ 1-narkolepsi. Och den respekterade inte åldern. Utan var ett barn som fick vaccinet i fyraårsåldern då fick den två veckor, två månader efter vaccinationen. Och det var där vi insåg att narkolepsi kan börja så abrupt också. Eh, att från ena veckan i stort sett till den andra. Och då är det en väldigt intensiv autoimmun eh, inflammation riktat just specifikt mot de här neuronerna, hypokretinäriga neuroner som inträffade och de blev förstörda och därmed brist på eh, hypokretinproduktion. Mm. Men vilka är det som drabbas då, förutom om vi tittar på ålder? Är det liksom, har man en genetisk benägenhet för det här? Eller Du sa autoimmun till exempel. Har man ökad mm. risk om man har andra autoimmuna sjukdomar? Eller, vad ska man, vilka är riskzonen, eller, eller är det bara så här det. otur? Vid typ 1 det har fler än 85 av barnen en viss hla typ Så ja, det finns en genetisk benägenhet hos de här flesta precis som vid celiaki till exempel, eller glutenintolerans. Så man tänker sig att man föds med en benägenhet, ja. Sen behöver det inträffa fler saker i livet så att till sist det leder till att du får narkolepsi typ 1. Man tror sannolikt så finns det någon form av en infektion i kroppen först som uppstår som gör att blod-hjärnbarriären blir mer genomsläpplig. Till exempel streptokockhalsinfektion. Många drabbas Får, får narkolepsi efteråt. Ju. Sen så behöver det ske ytterligare en tredje hit, en third hit åtminstone. Och där kan det komma innan en autoimmun process startas av någon orsak hos vissa patienter, inte hos alla. Vissa blir helt idiopatiska, vi aldrig får veta varför de fick narkolepsi, mer än att de är benägna. Men en third hit kan vara en vanlig infektion har man sett. Sessonal influensa kan trigga narkolepsi hos benägna patienter. Och man har också sett att svininfluensa, infektioner till sig, orsakade i Kina till exempel, en ökad incidens. Och sen väldigt, väldigt ovanligt, som vaccination till exempel. Hur, hur ser diagnostiken ut? När jag då har en remiss äh, träffar då familjen med ett barn som, mot oss er är yngre tonåren. Och äh, kan äh, somna när som helst, var som helst. Äh, kanske också lite sömnstörningar. Äh, skolan tycker att, nämen, barnet är lat, ska gå och lägga sig tidigt. Äh, alla de äh, ja, frågor och funderingar och äh, hur gör jag? Mm. Vad va ska jag börja med? Precis. Um, oftast handlar det om att verkligen kunna urskilja dagsömnigheten från en... Som du är inne på, att man är bara trött, eller lat eller tonårströtthet och det är svårt. Men när man väl har börjat tänka på att här är det något avvikande tänker man på finns det andra klassiska symptom som kataplexi eller hallucinationer sömnparalys eller uttalat störd Så Det är de fem kardinala symptomen. För alla de som är inte så bevandrade i hypnagoger, vill du ge ett exempel? Det är vid insomning, hypnagogläge eller uppvakning, hypnopomp, läge. så ser man oftast, ibland hör man, saker som inte finns. Och just vid narkolepsi så är det väldigt skräckinjagande varelser man ser. oftast. Det kan vara en djävul sitter på bröstkorgen samtidigt man har en sömnparalys, att du kan inte röra på en fena. Och så stirrar det rakt i ögonen. Och Du kan inte ropa, du kan inte röra på dig. Så de här barnen blir traumatiserade av de här läskiga hallucinationerna och ibland också just av att inte kunna röra på sig. I sett varje natt Ja, flera gånger. Så de är rädda på dagen för de här varelserna. Faktiskt. Hur vanligt är det, de symptomen? En tredjedel, ungefär, av barnen har de här sömrelaterade symptomen också. Eller nattsömnrelaterade symptomen. Mm. Så det är rätt vanligt. Mm. Hur vanligt är narkolepsi? Narkolepsi, alltså prevalensen, ligger någonstans mellan 25 till 50 per 100 000. Det är ändå inte helt ovanligt. Nej, precis. precis. Och för att komma dit och för att kunna verkligen korta ner diagnos delay, Du frågade inledande frågan var utredningen. Från symptom till första utredning så är det att vi gör en sömnfysiologisk utredning. Man tittar på sömnarkitekturen. Ena lösningen är att man gör en aktigrafi med MSLT-undersökning. Det innebär att aktigraf, det är en liten klocka på handleden, mäter gravitation och rörelse under sju dagar och ser hur mycket och när man sover på dygnet. Och då brukar man se en väldigt uppsplittrad upp natsen framför vid narkolepsi. Och sen MSLT, Multiple sleep latency time, då mäter man hur är medelinsomningstiden Och då är den oftast väldigt förkortad som man förväntar sig vid en hypersomni där därmed också narkolepsi och då är det klart under åtta minuter. Och de här barnen har en till två minuter. Att gå in i djupsömn? Gå in i djupsömn. Gå in i första sömnstadiet, är det, ja. Precis. Och Sen en annan fenomen man ser i sömnarkitekturen är att barnen går ofta in direkt i rem som Så man har ett så kallat sleep-onset-REM-sömn. Det är väldigt specifikt för narkolepsi. Och ser man... ju, Man tittar på fem insomningar och har man åtminstone två slip set av fem insomningar så är den diagnostiskt för narkolepsi i stort sett enbart utifrån neurofysiologi. För det har man inte vid andra sjukdomar i stort sett. Man kan ha det klart i sällsynta fall vid slipdeprivering till exempel och nattskift och så vidare. Men det är inte så ofta barnen går i skolan på natten och Skolgång med nattskift är ju ovanligt. De har man inte så så. ofta nattarbete heller kanske? då <laughs> de har gått allt mer ifrån. Så är det. Och sen um, um, just för typ 1, narkolepsi, det vill säga mäta hypokretinhalten i likvård via en lumbalpunktion. Det är liksom verkligen Rolls royce undersökningen Och det är alltid likvård, va? Man kan, in, kan, man in, man kan inte mäta hypokretin i blod, eller? Nej. Precis. Tyvärr, får man säga. Man har forskat en hel del bland andra danska kollegor. Men hittills har man inte kunnat identifiera något markör för narkolepsi i blodet. Nej. Medicinom för typ 1, eller hypokritin mätning. Det vill säga, har jag så att säga en patient som inte har de hypnagoga som inte har kataplexi då är det, inte per, defin då är det per definition inte typ 1. Än så länge nej. Än så länge. Mm. Jag skickar en remiss då till neurofysiologen för artigrafi och för MSLT. Och då kommer det fram, nämen det här är, eller det kan mycket väl vara narkolepsi. Och det är sannolikt narkolepsi typ 2. Måste jag, eller kan jag hoppa över lumbalpunktionen? Eller måste jag ändå göra det? För det var ju någonting där, har jag för mig. Mm. Bra, jättebra fråga. Man kan säga så här att problemet med MSLT är att sensitiviteten är ungefär bara 60 Så bara för att MSLT är normal eller inte visar slip -on -set rem, så bör man verkligen gå vidare med utredningen. Delvis bör man göra en polysomnografi som är neurofysiologisk rollisröjsundersökningen för att identifiera sliponsetrem Men just för att kunna diffa mellan typ 1 och typ 2 narkolepsi så är det lumbarpunktion ändå i nästa steg. Och generellt är vi lite kanske återhållsamma med lumbarpunktion på barn, men om man ser det utifrån den stora vinsten med att kunna diagnostisera ett sjukdom som är behandlingsbar rätt bra symptomatiskt här och nu och kanske till och med mer orsaksbehandling har vi runt hörnet närmaste 5-10 åren sannolikt, så är det en viktig undersökning att göra, tycker jag. Så låg ribba för äh, lönbar Men jag vill ändå återgå bara lite till, för det är klart har man kataplexier och sånt så måste det vara otroligt mycket lättare att hitta de här barnen. Men de som inte har det, att skilja mellan dagtrötthet och dagsömnighet, och som du säger, är det... Är det någon... Så här, har du några så här tips? Liksom? Ska man, vilka frågor är bra att Jag förstår det här med hallucinationer och sånt, men det låter inte heller som att det... Alltså majoriteten har ändå inte det. Var, när ska jag liksom... Så här, om jag inte är barnneurolog och, och får de här patienterna utsorterade till mig, utan jag... Ja, sitter på en allmän pediatrisk mottagning eller på BUP eller HAB eller alltså det, finns det finns många barn med sömnstörningar på olika sätt. vilka Har du några tips? Liksom? Vad ska man reagera på om någon förälder säger något specifikt? Eller så här, vad är det du hajar till på? Mm. Jo, um, det man tänker på är att vid narkolepsin med ökad då, så somnar barnen oftast i annars ovanliga situationer som barn inte brukar somna i och inte vuxna heller för den delen. Och det är då situationer där man sitter i samtal med någon, man har samling till exempel på förskolan eller i skolan, man sitter ner men man förväntas vara uppmärksam och aktiv och delaktig så småningom, säga sitt namn och favoritdjur och vad det nu är. Där är barnen rätt taggade till exempel då. Men det kan faktiskt ske också i, i monotona aktiviteter. Till exempel sittandes på en, på en moped. Barn har somnat under längs sim till exempel. Så man är i viss rörelse men väldigt monotona, ett automatiserat rörelse. Folk somnar inte i de lägena. Så det är ju det ena ovanliga situationer och sen prata med patienten själv att det här att du somnar, eller du känner dig situationsekting trött. Vad, vad, vad känner du inombords? Vad händer där och då? Och då kan barnen förklara att jag måste nästan nypa mig. Jag måste liksom skaka mina ben. Jag måste gå upp och, och rasta mig, eh, gå ut på toaletten från lektion, för annars kommer jag somna och det vill jag inte. Det är pinsamt. Så barnen försöker just det här att hålla sig vaket. Det pågår en kamp hela tiden. Ehm, så Så är det. Sen är det kataplexi som du säger att man inte har. Det Det är lite lurigt också, för nej, man har inte kompletta generaliserade kataplexier. Men det är rätt vanligt att man har eh, partiella, delvis eh, mildare kataplexier. Som jag nämnde, att man skrattar och så ser man liksom att ögonlocken faller ner eller man nickar till lite eller sluddrar i tar. väldigt subtila kataplexier och det är väldigt lätt att missa. Ähm, men är de, de där som är subtila, är det även vid typ 1? Äh, men typ 2 har inte sånt heller? Nej, all nej. typ av kataplexier, typ 1 narkolepsi. Men är, är det samma äh, patofysiologiska mekanism ja. för narkolepsi 1 och 2? Mm. Äh, där kommer vi in på lite, lite mer okänt vatten faktiskt. För direkta svaret är Nej, typ 1 har du en hormonbrist, typ 2 har du inte det. Så det är det enklaste svaret. Sen, forskning har pågått och pågår att försöka förstå vad narkolepsi typ 2 handlar om egentligen. Men än så länge har man inte kunnat riktigt knäcka koden och identifiera någonting. För rent hypotetiskt kan man ju tänka sig att ja, du har tillräckligt mycket hypokretin men det är fel på receptorerna eller downregulation intracellulärt. Det har man också forskat och inte riktigt kunnat hitta så tydligt faktiskt. Så det är ett litet mysterium, typ två narkolepsi än så länge faktiskt. Sista frågan från min sida, i alla fall om inte Martin har något mer. Så nej, tänker jag, nej, på. Vad är det viktigaste, tycker du, som man kan göra för de här barnen? Uh, för jag vet ju att du prata mycket om att det är mycket social påverkan och det är skola och det är många, många äh, äh, olika instanser som kommer, behöver hjälpas oss och samarbeta och så. Ja. Men vad kan vården göra? Vad kan man göra Precis. som barnläkare? Och gå igenom så tidig diagnostik som möjligt. Ähm anpassa behandlingen klart så bra som möjligt med läkemedel men också om livsstilsaspekter. Äh, äh, Äta, sova, aktivitet, jätteviktigt. Man mår bättre av det också. Och sen tänka på komorbiditeter, för det finns även svensk forskning på att koncentrationssvårighet, minnessvårigheter överrepresenterat. Även lite psykiska hälsan kan få ett ett örfil med depressivitet, irritabilitet i de lägena. Och så även kroppsligt att barnen tenderar till att gå upp i vikt ganska mycket under kort tid, särskilt vid insjuknande. Man kanske går upp fyra kilo på två månader hos en åttaåring eller tio kilo hos en tonåring på två, tre månader. Så det är ganska omfattande kroppsviktökning så att man förstår helheten, men också sprider det kunskap till, till exempel skolan, att man blir rätt bemött och förstått. För annars, vad det gäller mobbning och missförstånd, är rätt tufft för de här barnen som redan har det svårt. Så kunskapsspridning eh, inom samhället, inom skolan, men även i viss mån inom sjukvården. Så det försöker vi jobba mycket för. En liten bit på väg kanske? I den här podden. Denna mm. Underbart. Verkligen. Mm. Stort, stort tack att du kunde vara med och berätta om ett så viktigt ämne, som dock inte de flesta vet så mycket om. Mm. Absolut. Tack själv att ni höll er bakna. <laughs> <laughs> ja, nej, men stort tack, Atle. Det är superintressant att höra dig prata om det. Här. Mm. Tack, Attila, Tack Maria. Tack, Maria. För ni andra, om ni har andra funderingar eller frågor till Attila och till oss, tveka inte, Maila till barnpodden Kanske vill ni själv medverka, det går alldeles fint, fint. Nu har vi tekniken till vår fördel. Det går också bra att koppla upp och vara med i podden via Teams till exempel utan att nämna ett specifikt företag. Tack på återhörande, hej då!